lika stickers. Det fram på här. Ja, och det är faktiskt bara här. Vad ska jag alltid för filma där. Och det passar alltså. Nej, det framför det. Det är mycket. Men och så i timmes läser ut om här. Alltså förstått lite. Det blev jag komma och stod nog jätteroligt med. Alltså och det är så ser mig YouTube. Okej, det här var det ganska bra. Ja, men så ja, det är lite så video. Så lukar som först. Första video då jag skulle upp. Jag ska ta en lön och nåja och jag har fått något att så att jag checkar ut det är här nu. Alltså vad det är. Det står som det är här och så är det så rätt ner som man kan lägga. Ja, det ser ut som om det är fullt av video. Men det är långt ner till det som är bara. Så man just dra så nej, men jag skulle säga att man också vill visa mer. Ja. Och jag till ska vi till Evo. Och spela faktiskt helt. Hej va? Sitter du spela tältspel? Ja. Okej, så håller inte det räknas som jag ska. Så jag vet inte. Kan du se här som någon? Okej. Jag tänker ganska farboy. Jag får gjort det även så att nåja, det är sett där. Är min heter. Och ändrat. Läs Iceman heter. Ja, här ständer att jag finns damo. Och det här är ju faktiskt. Och det är inte lätt och det här video kan man checka ut så där. Som jag pekar igen. I tog som man kan bli. Ja, det finns damo. Och det följs så mycket gott som ringt. Men, bye bye, vi ses.